då är det dags för uppkast. Matchen kan alldeles strax då ta sin början. Det är hemmalaget, Luleå i blått, det är gästande Vätterbygden i vitt som då har det första anfallet i matchen. Exposito tillbaka till Helle Eriksson, kan han gå mot korgen, gör det. Får in en passning till Kalle Engström. Gilchrist med Samba och så har vi en stil. Här har vi två poäng för gästerna. CJ Dunstan som snor bollen. Thomas Massamba sätter full fart. Hur långt kommer han? Han kommer hela vägen dit i alla fall. Och Washington, Denzel Andersson, sätter en ny trea. Vi väntar ju på att få se Valle Niang, senegalesen i Vätterbygden. Som efter har haft en knäskada. Sjätte poängen, Kalle Engström. Valle Niang. Drabbas alltså av en knäskada i början på oktober. Och en trepoängare från Daniel Hansson. Niang, oh, vilken passning! Vilken passning från Niang! Till Peleg. Wow! Lång, lång trea från Collins. Peleg. Peleg försöker snurra, snirklar sig igenom och lägger i två nya poäng. Istället då Collins igen. Lirar över. Här kommer läge för Andersson som lägger i sina 14:e poäng i matchen. Det blir ingenting där. Istället Exposito. En trea som letar sig. Men har ju faktiskt, han har gjort några poäng, men har ju bidragit på andra sätt och vis. Under korgarna och sådär. Och sådär ja! Robert Gilchrist. Här kommer Andersson, kvällens poängkung. Och så blir det en Gilchrist som kan ta returen. Portugues ställer sig redo och så har vi en block. Och Erik Hansson kan vinna bollen för hemmalaget. Och här kommer Gilchrist och stoppar ytterligare poäng. Mantas i förnamn. Tre poängare som letar sig. Portugues en trea igen. Massamba skaffar sig lite utrymme. Här kommer Massamba. Bra boll ut på kanten. Här kommer trepoängsförsök. Ja, den går i. Tavarius Schein. Kommer för en trea här nu. Här kommer ett trepoängsförsök. Sänker den också. Joaquim Portugues sänker en trea. 88-83 slutar det hela. Vi fick en ganska livfull match på så vis att den levde ganska så länge.